Hej! Ska jag berätta lite grann om vårt Innovate-projekt som handlar om smart belysning till framtidsstaden. Ja, man kan då diskutera, vad är en smart belysning och varför ska vi ha smart belysning? Det finns ju flera anledningar. Vi vet ju att det blir mer tryggt i ett samhälle. Man känner sig mer tryggt om det finns belysning som man kan lysa upp där man är. Så det har investerats väldigt mycket, väldigt stora summor i att bygga ut belysningen i de flesta kommuner. Problemet är ju att om det lyser massa lampor på kvällarna så drar det väldigt mycket energi. Och det är inte så klimatsmart. Så därför behöver man göra det mer adaptivt och anpassningsbart. Så att när någon kommer dit så ska det lysa. Kanske lyser upp lite mer. Så det är onödigt att det lyser när man inte är någon människa på plats. Så det handlar ju om bland annat närvarostyrning. Till exempel med rörelsedetektorer som känner av att man kommer dit. Men det går att göra så pass mycket, mycket mer idag med digitaliseringsmöjligheter och internet of things-enheter. Så att vi kan göra mycket, mycket smartare än bara en klassisk närvarodetektering. Vi kan till exempel göra så att staden blir adaptiv och interaktiv. Så att den anpassar sig efter oss som är där. Och vi har lite olika behov. Om vi tänker oss, som på bilden här, en man som är ute och motionerar, springer ute elljusspåret. Det är helt okej på sommaren. Det är ljust nästan hela tiden, även på kvällen och natten. Problemet är ju när det blir lite mörkt. Det är ju inte så jätteinbjudande kanske att vara ute och springa och röra sig där när det blir väldigt, väldigt mörkt. Och även om man sätter upp lite belysning så räcker den kanske inte riktigt alltid till. Här är ett exempel. När det är lite ljusare. Men hur ljust ska man ha det då? Då tänker vi att eleverna till exempel kan få jobba med att ta fram förslag på en mobilapp. Här är några av mina elever som läser webbutveckling och datateknik och programmering. Som håller på att ta fram en prototyp på hur man skulle kunna göra. Man kan tänka sig att man som medborgare när man kommer till en viss plats har möjlighet att påverka lite grann. Till exempel hur långt det ska lysa upp och hur starkt. Så att i det här fallet så är det en liten, man ser en kartbild där, satellitbild över ett litet område. Och det som är gult är då där det lyser upp. Så att om jag är där och går, promenerar till exempel, så kanske det räcker att jag tycker att det räcker att det lyser precis här jag är. Det behöver inte vara så långt. Men någon annan kanske vill ha en inställning, man kanske cyklar och har lite högre hastighet, så kanske man vet att det ska lysa upp längre så att man ser också att det är ljus längre bort och lite grann bakom sig också. Eller så kan det vara så att man lyser upp hela elljusspårsslingan för att det kanske är en idrottsledare som är där ute och kör lite träning med något kanske fotbollslag eller någonting som är ute och springer. Och så vill man att det ska lysa upp där, det ska lysa där hela tiden. Då kanske den tränaren som är med i en förening har rättighet att kanske tända upp hela det området. Fast en vanlig medborgare kanske bara har möjlighet att påverka en liten del precis där man är. Så det går att göra på lite olika sätt. Det här är lite förslag då. Så här kan det se ut på vintern då. Och här är ett exempel från en park. Om jag ska gå igenom en park på kvällen. Så kanske för mig räcker att det lyser upp precis i grusvägen här där jag ska gå. Och jag är helt nöjd med det. Jag kanske går med någon kompis och vi känner oss trygga. Det spelar ingen roll om det är lite mörkt ute på sidan där. Medan någon annan kanske går där själv och känner att nej, men jag är osäker. Jag vill hellre ha en inställning där det är mer upplyst och även på sidorna. Så kan man påverka det. Och det skulle även kunna vara till exempel om en parkarbetare går dit och ska städa upp och kolla om det är något skräp och sånt där. Att de har möjlighet att maxa upp det totalt. Alltså lyser upp riktigt tydligt. Här är ett exempel. På sidan där så ser ni mobilgränssnittet där. Att man då vrider upp och kör full belysning på den här fotbollsplanen. Det kanske är en match och man kanske lyser upp även på läktarna. Sänker man ner lite grann så blir det lite svagare ljus. Men det är kanske ändå helt okej för en träning. Man kanske till och med kan dra ner den på lägre. Så att det är inte jättestarkt ljus. Men det är ändå så att man kan
ha sin träning där. Man kanske inte har träningsmatch utan man kanske bara dribblar lite grann eller kör någonting. Och man har som tränare och de som är med i laget kan vara med och påverka. De kanske vill spara på miljön istället och ha lägre koldioxidutsläpp och så vidare. Så har de möjlighet att interaktivt påverka det. Så här skulle det kunna se ut att kanske samma idrottsanläggning. När det inte är en förening som har bokat och det är liksom en riktig träning, så kanske man låter allmänheten få vara där och spela lite fotboll i ett mål. Men då kanske det bara lyser upp just där väldigt svagt. Och de kanske då inte har rättigheter att dra upp belysning helt för att man inte har tillgång till den här anläggningen på det sättet och inte betalar och så. Så det går ju att ha på flera olika nivåer där så man ändå kan vara med och interagera i samhället. Och hur ska man då göra? Ska man byta ut all belysning? Nej, det finns ju olika sätt att göra. Här har ett exempel på en ny LED-lampa. En 50 watt, väldigt, väldigt kraftig. Den då kan du koppla in till vanliga elnätet och den lyser. Men man kan koppla utrustning emellan här som slår på och stänger av när man själv vill då. Då går det dimran också. Så man kan liksom tänka det här i moduler. Så man kan ta en lampa som bara har av och på och ändå koppla till enheter, internet och things devices som är uppkopplade, som har olika funktioner för dimmer och så vidare. Man kan tänka sig olika typer av belysning som till exempel det här fallet så är infraröd belysning som vi människor ser inte ens det. Men du kan lysa upp ett område om du har till exempel en kamera, en övervakningskamera eller någonting som vill kolla olika saker, så skulle man kunna belysa även fast det inte ens syns. Vi människor ser inte. För ibland stör ju ljuset. Det kan vara olika triggers för olika saker. Man kan även styra, man kan använda kameror som identifierar om det är en människa eller ett djur eller om det är en cykel eller om det är en bil som kommer. Och vi tar den här som bara liksom känner av att det är någon människa eller en kropp med värme. Och så tänds den. Det kanske är dumt om det kommer ett djur. Eller det är klart att det är skillnad om någon joggar. Då kanske man vill ha lite mer längre belysning eller om man cyklar lite snabbare. Så att man skulle kunna använda kameror anslutna till de här som lokalt då identifierar vad det är för typ av situation eller vad människan som är där gör och anpassa belysningen efter det. Det går också att styra efter rörelsemönster. Om du är på väg åt ett visst håll, du passerar en sensor, men om du går till exempel, om du ska korsa vägen, då kanske det är bättre att det lyser upp på andra sidan, alltså trottoaren på andra sidan vägen, än att det lyser upp vidare på samma sida om trottoaren, fast i samma sensor. Så har du bara en rörelsedäckare så lyser den bara upp där. Den fattar inte att den ska tända upp någon annanstans. Men om man har kameror som kan identifiera att du är en människa, den behöver inte identifiera vem du är, bara att det är en människa och att du går och du rör dig i en viss riktning, så kan man styra belysningen så. Det finns massa olika saker man skulle kunna göra det här mycket smartare än vad det är idag. Och det finns ju massa utrustningar som vi använder i våra egna hem för att styra lampor. Vi kan styra dem från fjärrkontroller, från mobilappar, eller det kan styras automatiskt också. Man kan ställa in olika triggers och scheman baserat på tid och olika saker. Och en sån teknologi kan man använda ute i stadsmiljön också. Och det är ju sannolikt att när människor i allt större utsträckning blir vana att ha det här själva hemma, så kommer ju kanske kraven och deras förväntningar på att de ska kunna påverka i övriga delen av samhället kommer öka också. Så att det kan vara intressant och viktigt att titta på de här aspekterna och se hur man kan jobba med det. Och vi har Innovate-projekt som handlar om smart belysning för till exempel städer, hur man kan jobba med det. Där eleverna kan få vara med och ta fram förslag, konkreta lösningar och labba och testa och skapa prototyper. Och även visa upp för sina kommuner eller om det är fastighetsägare eller vem man nu vill visa upp det för. Så att, är ni intresserade av att jobba med det? Och det går att göra med i olika kurser. Det kan vara tydliga kopplingar till webbutveckling, till programmering, till olika el- och energiprogram. Även i teknikkursen. Det kan vara entreprenörskap.
Man kan jobba med det när det handlar om samhällsbyggande och stadsplanering. Ja, samhällskunskapen kan man ta upp vissa aspekter av det här, absolut. Man kan göra beräkningar i både matematik och i fysiken, till exempel när det handlar om energiförbrukning i en stad och hur man kan påverka, hur man kan förbättra det här och effektivisera det. Så det finns en hel del saker man kan jobba konkret som är direkt kopplat till kunskapskrav, centralt innehåll och en hel del examinationsuppgifter och bedömningsuppgifter som är väldigt tydligt kopplat till kursplanerna. Så är ni intresserade av att jobba med de här casen och vill ha idéer och förslag på hur man kan göra rent konkret och lektionsexempel, så kontakta oss så hjälper vi jättegärna. Tack!